Hejsan mina vänner. Idag ska vi titta på en del nyheter från COF Design. De är kända för att göra väldigt högkvalitativa flygaskar och bindstäd och överhuvudtaget verktyg för flygbindare. Nu har de tagit det ett steg längre med sitt nya Universal System. Och vad det innebär det är att man har redan tidigare haft ett system där man kan byta foam i flygaskarna. Så istället för att köpa en flygask då som från början har foam i sig, så kan man numera köpa deras askar helt tomma. Och sen köper man den foamen som man vill ha, som man kan sätta i. Och den finns i en mängd olika varianter som man kan välja på. Och flygaskarna finns då också i olika storlekar. Allt från den största vattentäta till den minsta. Den minsta har jag inte här nu, så jag har mellanstorleken och den stora här för att visa er. Men sen är det som så, eftersom man kan ta ut foamen ur flygaskarna, så är detta ett system som fungerar på många av deras produkter. Så om man till exempel köper en av deras flypads, som denna till exempel, nu är detta den största. Så då sitter det sådana här foamplattor som man kan ta ut och sätta i sin flygast, eller tvärtom då. Och det innebär att om man har, det här är kanske framförallt för den som har väldigt många olika flygaskar, håller på med olika sorters fiske. Så det man kan göra är helt enkelt att istället för att ha 25 olika flygaskar som är fyllda med flugor, så kanske man behöver 4 stycken askar. Och sen så har man foamplattor med flugorna på som man tar ut eller sätter i askarna då, beroende på vilket fiske man ska hålla på med. Och vad som dessutom finns då, och det är ju naturligtvis för dem som jag sa har väldigt mycket flugaskar, håller på med många olika sorters flugfiske. Eller helt enkelt någon som binder mycket flugor. Då har de en sån här guidebox. Den heter Pro Guide Boatbox. Och det finns 4 olika varianter av den här. Och de är då fyllda med foamplattor. Och det är ju helt enkelt så, om man då har sina flugor i den här på foamplattorna, så kan man beroende på fiskesituation plocka ut dem, stoppa i dem i asken och så har man dem med sig. Eller alternativt då, om man istället har de här flypads som denna, att man laddar en sån här med de foamplattor med flugor på som man tänker använda under fiskedagen, så behöver man inte släpa med sig en stor mängd med flugaskar som bara tynger ner. De här flypads, det här är som sagt den stora, den är ju rätt så invecklad, den har massa funktioner och olika storlekar på foamplattor. Den har då dessutom, av den har utrymme för tafsmaterial och massa annat. Men sen har de 3 andra flypads, en liten, en mellan och en stor. Och det är helt enkelt så, den lilla flypatchen, där sätter man i de små foamplattorna. Mellan patchen får man plats med mellanstora foamplattor, och den stora flypatchen får man plats med stora foamplattor. Så det här är ett system som
Man kan bygga ut det här, jag skulle vilja säga, om man för den som har många flugor ska man investera i en sån här med alla de här foamplattorna redan i. Så, och kanske två eller tre flugaskar, så har man allt man behöver på ett väldigt överskådligt sätt. Och den här stora boxen är precis som de andra boxarna helt vattentät. Den här är liksom superstabil, det går att ställa sig på den. Så den kan man ha med sig överallt. Den väger naturligtvis en del, så det är kanske ingenting man har i ryggsäcken när man ska gå långt eller något liknande. Men ska man åka på fiskesemester, att ha med den här med all, som är, och laddad med alla sina flugor är ett utmärkt sätt att ha med sig allt man behöver. Jag skulle vilja säga det här är nog det häftigaste jag har varit med om vad gäller flugärskar sen jag började flygfiska, det här systemet, för att det är så överskådligt, så smart, och det gör att om man vill så kan man fiska väldigt minimalistiskt. Man har bara med sig precis det man behöver istället för att ha en väst som väger 25 kilo med alla askar, så, och man använder bara en bråkdel av dem. Så titta lite närmare på detta i vår shop. Och för dem, ja, jag vet redan nu att det är en hel del av våra kunder som är jätteexalterade när de såg det här. Och det är ju då ofta personer som binder väldigt mycket flugor, som kanske har alldeles för många flugor. För dem är detta naturligtvis lite extra häftigt. Tack för att ni tittar. Ha det bra. Hej.